Honey. det ska ju handla om kiss. och Nu ska vi ta första tittarfrågan. Hej, jag heter Bosse. Hur mycket kissar man varje dag? Bra fråga! Och Det har jag tagit reda på. Hur många gånger kissar man varje dag? Jo, man kissar fem gånger varje dag, ungefär. Och hur mycket? Man säger ungefär så här mycket, två deciliter varje gång. Och... Eh, ska jag fylla på så att det blir fem kissningar här? Mm. Eh, och Då så tänker man sig så att det här är på morgonen. Så där. Nu ska vi alltså ta reda på hur mycket det blir på en dag. Det här är någon gång kanske vid elvatiden, före lunch. Och sen så... Oh, sen har man ätit i massa, och då kissar man lite efter lunchen. Där kanske vi Vid tvåtiden. Oh, och sen när man ska äta middag vill man ju gärna kissa lite innan. också. där ja. Och sen så kommer kvällen man ska gå och lägga sig. Då, då dricker man lite kiss. Nej, nu skojar bara. jag bara. Skoja det här är nämligen inte riktigt kiss, utan det är äppeljuice. Okay, alltså, det här är då sista... Kisset för kvällen. Ja, och Tillsammans hörrni, så blir det ungefär en liter kiss på en dag. Det du, Bosse! Tack för den smarta frågan. Då vet ni det. Ungefär en liter kiss. Ibland är det lite mindre, och ibland är det lite mer. Mm. En tittarfråga till. här. Hej, jag vi frågar Hur blir kiss av det man äter och dricker? Hur blir det kiss av det man äter och dricker? Mm, inte en helt lätt fråga. Allt vi äter och dricker hamnar i magen först. Sen, sen så suger kroppen ut all näring och vätska som är i magen. –och Den åker ut till kroppens alla blodådror så att vi får ut näringen så vi blir starka. Mm, okay. Det är första steget. Sen finns det en liten kissblåsa här nere. Här nere. Ja, och sen så finns det något annat som heter njurar. Som sitter. Här är en njure. Vi har två njurar. Det här är så fiffigt. Två njurar här. Så. De här två njurarna de sitter här, ganska långt bak. sitter De De här två njurarna de håller liksom koll på allt blod alltså koll på allt som vi har ätit och druckit. och sådär. De kollar bland annat hur mycket vätska som finns i kroppen, hur mycket blod vi har. i kroppen. ådrarna mm -hmm. åker igenom njurarna, och då märker de att det kan vara lite för mycket. Man ska ha ungefär fem liter blod i kroppen. Men har jag ätit och druckit en massa då kan det bli... Helt plötsligt sex liter blod! Nej, säger djurarna. det här går inte. Nej, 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 nej. Vi tar bort allt som är nyttigt, blod och sånt som finns där järn och allt som är nyttigt, och så tar vi och det till de andra fem. Och den här mm, den här vätskan ska vi inte ha. Nej, Den skickar vi ner genom de här små kanalerna ner i kissblåsan här. Ja. Och Då hamnar kisset här. Så går det till när det blir kiss. Hoppas att det var ett bra svar. Jag vet att det finns en fråga till. Hej! Jag heter Milton. Varför är kiss gult? Mm. Varför är kiss gult? Ja, det har med njurarna att göra, det också. Det är så här, att i våra blodådror så finns det någonting som heter röda blodkroppar. Vi kan säga att det är sådana här. Det görs två miljoner varje sekund i våra kroppar. Gör här. De här jobbar och åker omkring och rensar kroppen från skrutt och, och sånt. Och Sen så ser den till att hela kroppen från syre och mår bra. När våra blodkroppar har jobbat 120 dagar, oh, då är de alldeles slut. Och Då så ska de liksom lösas upp och försvinna ut ur kroppen. Först är den röd. så försvinner det röda färgämnet ur den blodkroppen och då blir den så här grön. Och Sen försvinner det blåa färgämnet från blodkroppen och då blir den gul. Så det här, oh, det här är det sista som finns av den röda blodkroppen. Och det är väldigt många sådana här som kommer via blodet till njuren och Njuren säger oh, vad är det här för skrep? skickar vi direkt ner till urinblåsan här, kissblåsan. Jaha. Så det som färgar kisset gult är alltså gamla, döda såna där röda blodkroppar som vi ska kissa ut. Ja, nu vet ni det. Varför är det är gult och hur det blir kiss. Honey. nu går vi vidare här med kissfrågor. Hej, jag heter Isabel. Hur går det till in i kroppen när man ska kissa? Ah, bra, Isabel. Hur går det till in i kroppen när man ska kissa? Ja, Då behöver man en liten hjärna först. Det är så, när den här kissblåsan är halvfull då märker hjärnan det och säger du du, du, du måste kissa. Oj, jag måste kissa! Ja, Det går en signal hit oh, ner. Ja, det här det är kissblåsan, som ser ut så där. Nu är den halvfull. Jag vet inte, Ser ni att den är halvfull, där? halvfull med vätska? Jaha, jag går omkring och får signalen... Du, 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 du kissnöde. Jaha, oj, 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 oj. Då måste jag ju leta efter en toalett. Ja. En toalett! en toalett. Det är ju väldigt tur att den varnar när den är halvfull så jag hinner hitta innan den är proppfull. Okay, okay. En toalett ska jag ha... En toalett ja, en potta! Ja, ja. Okej. Okay. Det får duga med en potta. Nu när jag sätter mig på pottan så säger jag till att nu vill jag kissa. Okej, okay, säger hjärnan. Och Se till att den här muskeln som sitter vid urinröret här, den släpps. Den sitter nämligen hårt runt så här och kniper. Men när jag säger kissa, ja, då släpper den försiktigt och så kissar man. Oh, vad skönt. Samtidigt så är det muskler runt i hela urinblåsan som drar ihop sig så att allt kiss åker ut. Ja, och När jag har kissat färdigt ja då kniper den här muskeln till igen och musklerna runt omkring slappnar av, så man kan fylla på blåsan igen. Ja, så går det till när man kissar. Hörrni, vi fortsätter med kiss, och nu så ska vi höra på den sista kissfrågan. Hej, jag heter Julia. Här kissar man mer på dagen än på natten. Aha, Julia undrar varför kissar man mer på dagen och nästan ingenting på natten. Ja, Det har med njurarna att göra, och vår fantastiska hjärna som sitter här uppe. Alltså, När vi går och lägger oss, eh, då förstår hjärnan det. Oj, det ska bli natt! Okej. Okay. Då måste jag skicka ner ett hormon till njurarna. Det är ju de här nere som fixar kisset. Ja, så säger hjärnan till med den här hormonet. Hormonet är budbärare. De åker ner och säger till njurarna Ja, ah, nu är det natt. Nu ska ni inte göra någon mer kiss. Nej, inte på flera timmar. Okej, säger djurarna och gör ingen kiss. Och man kan sova hela natten. Det här är väldigt fiffigt det här systemet, med hormoner som går ner och säger till djurarna. När vi föds så är inte det här systemet riktigt fixat. Nej, det måste övas upp. och Det är färdigövat till ungefär att man är sju år. Är det så att man efter man är sju år kissar på sig på natten många gånger- då kan det vara så att man har för lite av det här hormonet som ska ner till njurarna och säga stopp kiss. Då kan man gå till doktorn och få ett sånt hormon. Ja, precis som man får vitamintabletter, när man har för lite vitaminer i kroppen. Sen kan det också vara så att man sover så tungt så att man inte känner att man behöver gå upp och kissa. Ja, Då kan man också fråga doktorn, för det finns en väldigt fiffig uppfinning känner av om man är kissnödig, och så ringer den som en veckaklocka och väcker den. Mm, Honey. nu vet ni lite mer om hur kiss blir till, och var det blir till och var